Hej och varmt välkomna till denna digitala invigning av kvinnan från Lagmansören. Jag heter Sandra Klingberg och jag är antikvarie på Västernorrlands museum. Och här står hon nu precis bakom mig, kvinnan från Lagmansören, en rekonstruktion av en kvinna som levde för 4000 år sedan på stenåldern. En del av er kanske är lite förvånade över att vi håller invigningen nu, för hon har faktiskt stått här sedan i början av förra veckan. Den här invigningen, den är för er som ännu som kanske inte har varit här och kollat på henne, men också för er som är intresserade och vill veta mer om den här kvinnan, om graven, men sen också arbetet kring själva konstruktionen. Kvällens program är ganska tajt. Vi har bjudit in arkeolog Ola George från Länsstyrelsen som ska berätta mer om graven. Och därefter så kommer vi få en hälsning av Helena Järum som har skapat kläderna till rekonstruktionen. Och vi har också med oss Oskar Nilsson lite senare som har gjort själva skulpturen och ska berätta mer om arbetsprocessen. Då. Har ni några frågor kring graven eller om ni har några frågor kring arbetet om rekonstruktionen, så är ni välkomna att skriva dem i kommentarsfältet på Facebook, så tar vi dem i slutet av invigningen. Nu ska jag lämna över ordet till Kajsa Hartig. Hej, jag heter Kajsa Hartig och är avdelningschef här på Västernorrlands museum. Och idag så får vi äntligen inviga skulpturen av kvinnan från Lagmansören. Och arbetet började redan hösten 2019, så vi har jobbat ganska länge med förberedelserna här. Hösten 2020 ska jag säga. Men vi står som sagt i den här nyligen återöppnade utställningen om forntiden i Västernorrland som skildrar länet från stenålder till järnålder. Med ett litet avstamp så långt tillbaka som istiden. Här ryms berättelser om de allra första människorna som kom till länet efter det att isen hade dragit sig bort. Och de första människorna som kom till Västernorrland, de kom för ungefär 9500 år sedan. De levde av att jaga, fiska, samla växter och bär. De flyttade runt mellan olika boplatser, de jagade säl och fiskade. Och klimatet var faktiskt lite varmare då än vad det är idag. Perioden med de första människorna kallas, som Sandra nämnde, stenåldern, eftersom de redskap som användes tillverkades var gjorda av sten. Lite längre fram under stenåldern så började man bruka jorden, skaffa tamdjur och man blev bofast. Man stannade alltså på samma plats hela året om. Och det är från den senare delen av stenåldern som kvinnan från Lagmansören kommer. Hon levde under det som kallades neolitikum och faktiskt strax innan bronsåldern. Det kommer vi att få höra lite mer om en liten stund. Trots att vi vet väldigt lite om kvinnan som står här bredvid oss, så är hon viktig för länsmuseet. Forntiden är en period som vi vet relativt lite om. Det finns spår av de som har bott här. Arkeologerna har grävt fram många fynd. Men förstås väldigt mycket av kultur och levnadssätt. Det går inte att tyda i de arkeologiska fynden som vi omger oss med här i utställningen. Så det är många frågor som vi inte riktigt kan få svar på. Så varför har då Länsmuseet valt att producera den här skulpturen? När vi då inte riktigt vet vilka kläder de hade, vad de tänkte, vad de kände i sitt vardagsliv. Så är det ändå så att vi hoppas att skulpturen för besökare till museet ska väcka nyfikenhet. Att man ska börja reflektera och fundera över alla arkeologiska fynd som finns här i utställningen. Men också förstås på de personer som har både tillverkat redskapen och använt dem. Så vi önskar förstås att alla besökare, ni som vi hoppas ska komma till museet och träffa kvinnan från Lagmansören, ska förundras över en länsinvånare som faktiskt bodde här i länet i Medelpad för nästan 4000 år sedan. Och vår önskan är att hon ska locka fler att vilja veta mer om forntiden. Och med det så ska jag lämna över ordet igen till Sandra. Tack så jättemycket, Kajsa. Jag ska faktiskt direkt lämna över ordet till Ola George som är arkeolog. Jag ska berätta mer om graven. Då ska jag först dela presentation. Så.
Ja, då sätter jag igång. Ola Hjort heter jag som sagt, jobbar på Länsstyrelsen idag. Jag jobbade tidigare här på Länsmuseet eller på Västernorrlands museum. Och intresserade mig bland annat för den här speciella graven då vid Lagmansören. Och gjorde en del undersökningar där som jag kan redogöra lite för här i stora drag. På bild nu så ser ni ungefär i mitten, ett litet R. Det är där den här boplatsen, eller graven, har, ligger då i Lagmansören då, vid Indalsälven. Och ni ser E4 där till höger i bild för orienteringens skull då. Håller jag på att försöka byta bild, men det går inte så bra. Upprinnelsen till den här intresset av graven, det var ju att 1923 så var det vägarbeten som pågick i området, och några arbetare stötte då på den här stenkistan. Och de förstod ju ganska kvickt att det där var någonting som var rätt speciellt, och de öppnade ena gaven på kistan och såg att det låg skelett där inne. Då. Så att då tillkallade man då en arkeolog som heter Gustav Hallström, känd arkeolog, speciellt för norrländska förhållanden. Och han kom då till Lagmansören och gjorde en undersökning under 2 dagar. Under ganska dåliga förhållanden. Det var ju bland annat hällregn då när man plockade fram de här skeletten. Så det var ju inte de bästa förhållandena. Och i graven då som delvis, alltså man grävdes ut då 1923, så hittades 2 skelett. En kvinna då 25-30 års ålder. Hon som är rekonstruerat här då, och ett barn i 7-årsåldern, en pojke. Och sedan efter den här undersökningen så har det väl framförts en del teorier om vilket sammanhang och dateringar och allt sånt där som den hör hemma då. Och 2012-13 började vi på museet och titta på det här. Hur kan vi ta reda på mer och sätta in den här kvinnan och barnen i ett sammanhang, både ekonomiskt och kulturellt. Och då sökte vi ett samarbete med Stockholms universitet, och de skulle då ta DNA-prover och isotopprover för att ta reda på mer om kosthållning och mobilitet, släktskap, ursprung, och som sagt museet då skulle genom att undersöka fornlämningen runt kring graven sätta in den här ekonomiskt och kulturellt sammanhang. Och vi undersökte under 2 somrar, 2013-14, tillsammans med studenter från universitetet i Trondheim, ungefär 25 kvadratmeter, och vi hittade ju ben, vi hittade fynd, vi hittade kokropar och det som vi kallar på arkeologispråk stolphål. Så att vi stötte ju alltså på en boplats där. Sedan har vi gjort massa analyser, och på skeletten visar de då att de är ungefär från 2000 till 2100 före Kristus, båda två. Tyvärr så gick det inte jättebra med de här DNA-analyserna, för att DNA var så pass åldrat. Det kan ju vara så att det går att göra det i framtiden när tekniken förfinas då. Men isotopanalyserna visar i varje fall på att kvinnan har ätit en landbaserad kost, trots att hon har bott där vid älvmynningen. Man kan kunna förmoda att hon hade haft en mer maritim kost bestående av fisk och sär. Och det är ju ganska intressant då, för att kostvanor är till stor del kulturellt betingade.
Tyvärr måste jag väl säga så de här boplatslämningarna som låg i anslutning till den här helgkistan, de var faktiskt långt mycket senare. De är från mellersta delen av bronsåldern, ungefär från 900-talet före Kristus. Men det var ju ändå intressant, för att vi fick ju en god bild av ekonomin från den tiden. Vi hittade bland annat säderskorn, och vi hittade både ben från tamdjur och vilt. Så att det var nöt, hare, säl och någon hönsfågel då. Och bronsåldern, och det har vi inte så god kunskap om boplatserna från den här tiden, så att det var väl, även om det inte var stenålder, så var det väl intressant. Och det kan ju också vara så att, att det har funnits en boplats kring den här stenkistan ända sedan kvinnan och barnet begravdes, och det har funnits någon slags kontinuitet långt fram i tiden. Kanske 1000 år till och med. Nu ska jag komma ifatt här med bilderna. Gustav Hallström skrev ju då om den här graven, och ja, som sagt, sen hände det väl kanske inte så där jättemycket då, fram tills vi var där då, 90 år efter. Och som det framgår av den här gamla artikeln som jag har saxat ur här, så är det att det var mycket dåliga förhållanden när man undersökte den då. Riktigt regn och väder. Så det kan ju vara så att det kan finnas material kvar i botten på den här stenkistan också, men det vet vi inte idag. Så här såg den ut när den var i framtagen och i södra delen då, när hällen i gaven var borttagen. Här är det då teckningar och dokumentation från undersökningen, och till högre bild här så ser vi en stenpackning, och det var någonting som Gustav Hallström tolkade som en kokgrop, och i den så hittade man ben från nöt, svin, får och möjligen häst också, men de där benen är tyvärr förkomna idag, så att vi vet inte riktigt datering eller om det där stämde, då, den där bestämningen av osteologi eller benen. Barnets skick var mycket sämre än kvinnan, så att där har vi inte kunnat göra så mycket rekonstruktioner heller, för att det var så pass fragmentariskt. Här är ett fotografi från tiden då, när det, vid undersökningen 1923. Hallström var i varje fall intresserad av att sätta in det här i ett sammanhang också. Han tyckte att man skulle gå vidare med undersökningar i området, men det där är ju en fråga om tid och resurser, så att det uteblev väl, kan man säga. Så där ser platsen ut idag, eller i varje fall för 10 år sedan. Det ligger väldigt naturskönt in till Indalsälven, och vi har nipkanter då i skogs de här skogbevuxna delarna då till högre bild, och väldigt mycket ras och skred. De här stenarna då med järnstängerna i mitten, de markerar då platsen för själva kistan. Här har vi 2 studenter från Norge som är med och torvar av för hand, och sen grävde vi och sållade oss ner genom jorden och tog tillbara fynd. Så här såg det ut med kistans häll, takhäll, blottar. Och de här groparna man ser här i förgrunden, det är kokgropar, alltså gropar där man har tillagat mat och med sådana jordugnar, kan man säga. Så där ser det ut från sidan. Vi fick även en del hjälp med att köra markradar och magnetometer, och
på den här bilden så kan man se olika avvikelser. Och det indikerar ju att det finns en boplats runt omkring också, mer än den närmast undersökta ytan då, som är undersökt 2013-14. Men vi har liksom inga etiketter på de här avvikelserna står för, så att innan man har satt spaden i jorden så är det lite svårt att säga, men det skulle mycket väl kunna finnas en ganska stor boplats runt omkring, och har man tur så kan ju den också från lite äldre än det vi hittills upptäckt. Här är markradar och där kan man skikta sig ner för att se kanske 5 centimeter i taget för att se olika strukturer under markytan. Vi tog även pollenanalyser i olika jordskikt då, för att kunna visa hur floran har sett ut under förhistorisk tid. Tyvärr så stötte vi inte på de där äldsta lagren, så att det vi fick fram var då senare skeden från kanske historisk tid. Här är en kokgrop då i närbild. Här också då. Alldeles in till hällkistan då, men ungefär 1000 år yngre. Här är då de fynd vi har hittat, och det är lite stenmaterial, det är ben. Det har även keramik av olika typ. Vi hittade en spets. Nu händer någonting här. En flathuggen spets i porfyr. Så att vi kan ju säga lite mer om kvinnan. Vi kan säga mer om hennes kost och efter rekonstruktionen här så kan vi också säga hur hon har sett ut. Men mycket är fortfarande okänt. Ja, kultur, tillhörighet, ja, och hur boplatserna har sett ut och sådana saker. Det finns mycket att ta reda på ännu då. Så får vi se om det finns resurser i framtiden att undersöka det. Det var väl ungefär det jag tänkte berätta om. Tack Ola. Tack för att vi fick ge oss till platsen och också få en bakgrund till kvinnan och också barnet som hittades i den här graven. Jag heter Mona Nilsson och jag jobbar med utställningar och dokumentation här på museet. Och jag tänkte säga några ord om dokumentation. Redan initialt tyckte vi det var jätteviktigt att få med dokumentationen av processen. Den skulle tillföra ett mervärde till hela det här projektet utöver det fantastiska arbete som är gjort. Och det var ju inte helt enkelt. För på grund av pandemin så var 2 personer särskilt tvungna att göra några extraordinära insatser för att det här skulle bli möjligt. Och det var Oskar Nilsson och Helena Järnrum. Och Oskar och Helena har alltså filmat sin process och sitt arbete. Och där, som en slags dagböcker kan man säga. Och där kan ni också ta del av såna här ställningstagande. För så fort någonting ska bli konkret så måste beslut fattas. Och då förklarar de också lite grann varför man har valt det ena eller det andra i olika situationer. De här filmerna kan man se här i utställningen. Men man kan också gå in och titta på dem på museets hemsida. vnmuseum.se. Ni kan också hitta dem på YouTube. Och vi är oerhört glada att de finns. När det gäller då alla de här ställningstagandena som har gjorts så kan jag också berätta att det har funnits ett nära samtal mellan både sakkunniga här på museet och sakkunniga externt för att ibland fatta vissa beslut. Jag vet också att vi har en film som vi har fått ifrån Helena Järnrum idag
som hon har skickat en hälsning till er. Och sen kommer vi att ha Oskar Nilsson med oss på länk. Men vi skulle börja med att höra Helenas hälsning, eller hur? Hej, jag heter Helena Järum. Jag är arkeolog och skinngarverska. Och det är jag som gjort dräkten till kvinnan från Lagmansören. Och ni är ju några på plats i utställningen här nu och jag är lite avundsjuk på er för att ni får träffa henne. Det har jag inte gjort ännu. Det har ju varit den här pandemin. Oskar har suttit nere i Stockholmsområdet och jag i Västra Jämtland. Och Oskar har skickat hennes kroppsmått till mig på mail. Sen har min son som är 13 år och är ungefär lika lång som hon var, han har fått agera provdocka här under några månader. Jag visste ju när jag tog mig an det här uppdraget att det skulle bli en del utmaningar. Det svåraste för mig har inte varit val av skinn eller skinntyp från vilka djur och vilka garvningsmetoder. Det har känts ganska självklart. Det svåraste har varit mönsterkonstruktionen, dräktsnittet. Hur såg en dräkt ut från den här tiden? Vi har ju så otroligt lite att gå på. Ötzi, ismannen och kvinnor från Schniedejoch i Alperna, de är ju lite äldre men ungefär samtida med henne. De har bidragit med en hel del kunskap. Jag har utgått från det och annat man vet om garvningsmetoder vid den här tiden. Och sen har jag då tillsammans med det utgått ifrån hur jag själv hade velat ha en dräkt om jag levde i naturen och livnärde mig på jakt, fångst och samlande. Men det ni ser framför er nu, det är en kvalificerad gissning, men en rimlig version av vad jag menar att hur en dräkt skulle kunna se ut vid den här tiden. Ja, men med det vill jag bara tacka för mig och hoppas att alla njuter på av den här invigningen. Och än en gång tack för ditt arbete. Särskilt de här filmsekvenserna där du lägger skinnen ner i älven kan inte ha varit enkelt att filma sig själv. Nu ska vi alltså ha med oss Oskar Nilsson på länk. Och jag lämnar då över till dig, Oskar. Tack så mycket. Och jag hoppas att det hörs och syns här nu. När jag sätter igång. Ska vi se. Så. Jo, jag fick ju det här fantastiska uppdraget att återskapa hennes utseende. Kvinnan från Lagmansören. Och den här något dystra inledningsbilden på hennes originalskalle är ganska självklar. För det är här det börjar alltid med ett originalkranium, en originalskalle. Som jag sen kan både studera och sen också så småningom ta fram en kopia på. Det är väldigt viktigt att försöka få tillgång till originalskallen. Och som sagt att studera den, titta på detaljer och såna här saker. Även om man får en väldigt bra kopia så är det alltid en väldigt speciell sak att titta på originalet. Det brukar alltid vara strået vassare. Här ser ni nästa bild. Här är det min kollega Zeno som sitter och håller på med en scanning. Vi måste alltså, till att börja med måste vi få en kopia av originalskallen. Och det är det som Zen och jag håller på med här. Vi ser originalskallen längst ner till vänster i bild. Och i mitten så sitter han och finarbetar med databilden av henne. Och till höger ser ni en printer. För det är med hjälp av den printern som jag sen får ut en kopia så småningom som jag då kan arbeta på. Eftersom jag aldrig jobbar på original, det skulle vara alldeles för bräckligt. Och dessutom ganska oetiskt faktiskt. Så här ser det ut kopian när jag har printat ut den. Då. Som ni ser så blir det väldigt detaljerat
på alla sätt. Så det är ju väldigt bra att ha den här tekniken som vi har idag med scanning och printning. Förr i tiden så gjorde man faktiskt rekonstruktioner på originalskallar, men det är ingenting jag skulle vilja göra faktiskt. Så att jag är tacksam att det finns. Så här börjar mitt arbete. Och det första som jag måste fråga mig är, det är fyra frågor som man måste ha svar på. Och det är kön, ålder, etnicitet och vikt. De här fyra sakerna bestämmer nämligen hur tjock vävnaden, alltså muskler, fett och hud är i ansiktet på folk. Och det är då lite olika beroende på de här fyra olika sakerna. Så alltså en man i 60-årsåldern har ett annat vävnadsdjup än en kvinna i 20-årsåldern till exempel. Och det är det, den här tekniken att bli återskapad, att bygga upp ett ansikte från en skalle baseras på. Men inte bara, utan det är också att skulptera muskel för muskel i ansiktet, och dessutom finns det en teknik att beräkna fram faktiskt nästan i stort sett matematiskt näsan, mun och ögon, hur de har sett ut. Så här ser en sån här tabell ut då, som jag använder mig av, som visar vävnadsdjup på ett antal punkter i ansiktet. Så det, då gäller det då för mig att hitta en lämplig tabell och skära till då en pegg av trä som motsvarar det här måttet, alltså från skallen ut till yttersta huden på en väldigt specifik punkt. Och sen fäster jag de peggarna, de är faktiskt av plast ser jag. Det är lite olika hur jag gör, men här är de med plast. Så fäster jag dem på den här exakta positionen i ansiktet, och då är det tanken att jag ska fylla upp när jag börjar arbeta med ledaren som jag jobbar med. Och fylla upp så att de här peggarna blir täckta. Men det är inte bara det som jag förlitar mig på, utan det är också muskeluppbyggnaden, muskel för muskel. Men innan vi börjar med det så kommer man först till frågan om ögonfärger. Det finns ju några att välja på som ni känner till. Och det är alltid en ganska laddad fråga det här med ögonfärg, hudfärg, hårfärg. Och det har ju debatterats ganska mycket i, framförallt skulle jag säga, de senaste 30 åren, vilket jag tycker är väldigt intressant och en bra diskussion. Och de senaste 15 åren skulle jag säga att vi har haft turen att kunna använda DNA. Resultatet från DNA-undersökningar som kan visa färgerna från hud, hår och ögon på individer. Som man då hittar som lagmans kvinnan från Lagmansören. Tyvärr, som vi hörde Ola berätta här, så var hennes DNA inte tillräckligt bra bevarat för att idag kunna avgöra den här saken. Så istället för att bara slumpa en färg så gjorde vi en kvalificerad gissning baserat på de färger som man kan säga redan har tagits fram då på fynd som geografiskt är i närheten av henne och tidsmässigt i närheten av henne. Nu är en faktor som ställer till det här är lite grann att hon ju faktiskt är lite en brytpunkt mellan jägare och samlare, vilket är en migrationsvåg, och sen kommer den här migrationsvågen med bönder lite senare. Och hon befinner sig ganska mitt i den här brytpunkten i stora tidsåldrar vi rör oss i, men ändå lite svårt. Så att vi gjorde en diskussion av det här och landade i ljusbruna ögon, kanske i ögat i mitten ni ser. Mörkt brunt eller brunt hår och en hudfärg som väl är något mörkare än den hudfärg som många i Sverige har idag. Och så får vi komma ihåg att hon också har rört sig utomhus i solen på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. Och här ser ni då exempel på hudfärger också som en diskussion som man också måste ta innan man sätter igång.
Men som sagt, jag placerar in ögonen som jag valt och de kan jag då se också vilket djup och position de ska sitta i. Det kan jag se på ögonhålans form och djup. Och intressant nog så är faktiskt hennes ögon väldigt lågt sittande i ansiktet. Så det är någonting som faktiskt jag säger, är typiskt för hennes utseende. Alla sådana här typiska saker är någonting som jag hugger tag i väldigt ihärdigt. För det är precis det här jag vill åt, det här individuella. Att få fram en individs ansikte. Jag börjar med att skulptera musklerna på sidan här. Nu kommer jag att gå framåt ganska kvickt. För det här är diverse muskler i ansiktet. Det är ungefär 17-18 olika muskelgrupper som jag på det här sättet i lera skulpterar. Då kan jag då se i skelettet exakt var de har varit. Var de har fäst i skelettet också. I viss del hur kraftiga de har varit. Munnen som hon har är ganska så markerad. Det beror på att hennes tänder är ganska framskjutande när man tittar i profil. Och också har den varit relativt bred. Så hennes mun har varit också någonting som varit lite typiskt för henne. Hakan ganska markerad, ganska maskulin. Underkäken skulle jag säga. Täcker vi för ögonen så att hon slipper den här stirrande blicken ett tag. Och sen kommer jag till den kanske vanligaste frågan som jag brukar få. Hur man kan säga någonting om näsan, hur den har sett ut. Faktum är att man kan säga ganska mycket. Om vi ser de här pilarna så visar det slutet på, alltså avslutningen av näshålan så finns det ett näsbensutskott. Riktningen på det utskottet. Därifrån växer brosket som bildar nästippen och då kan man då förutsäga hur näsans form har varit i profil. Har den varit uppåtlutande eller nedåtlutande? I hennes fall så har den varit tydligt uppåtlutande och jag kan också se att den har varit bred och relativt mjuk, lite klumpig i sin form. Så här har jag placerat näsan. Så att de är lite asymmetriska om ni ser det, vilket också är en sån här sak som är intressant och värd att lyfta fram. Öron är ganska så spekulativt. Jag kan säga att hon har haft relativt stora öron och var man varit placerade. Men hur öronen har varit formade i detalj, det kan inte jag avgöra med hjälp av ett skelett. Där måste vi göra en antagande helt enkelt. Lite pannmuskler här och sen kommer hals och bröstparti på. Och här börjar det hända saker. Nu lägger jag på första laget hud. Och när jag lägger på andra laget här så ser ni att här har vi plötsligt ett ansikte faktiskt. Som nu har det varit en väldigt teknisk process. Jag har själv försökt att inte lägga mig i så att säga hennes utseende utan låtit tekniken och skallen tar fram hennes form, tar fram hennes ansikte. Men nu är det ju dags för mig att ta ett steg vidare från det här och försöka gjuta liv i det här ansiktet och få det levande. Och kännas, att det ska kännas som mänskligt som det var. Jag vill att vi ska få det här mötet mellan henne och besökaren som kommer i museet. Och det här, mellan den här bilden och nästa är det, förlåt, här är en bild till. Mellan den här bilden och den där är det ungefär en veckas arbete. Men som ni ser så är det ganska mycket som händer här. Men om det är faktiskt samma ansikte så är det, blir det plötsligt ett liv i det. Parallellt med att jag gjorde ansiktet så var jag också gjorde jag kroppen på henne och som ni ser så har jag gjutit av benen och det gjorde jag även med armar efter modell. Men själva mittenpartiet har jag skulpterat till att börja med i frigolit och sen har jag lagt på ett lager med ett gipsliknande material. Och sen så börjar man ju närma sig det här till hur de ska gestaltas rent. Det har ju Helena varit inne på.
med kläder och sånt där, tankar kring det. Hennes hår och frisyr hamnar ju på min avdelning och där finns det ju faktiskt ingenting att tillgå i princip. Det här är en bild från kanske Nordens äldsta frisyr. Det är Ellingkvinnan från Danmark. Och det är väl inte någon jättebra bild, men ni ser ändå att det är ett ganska omsorgsfullt flätad, en fläta som hon har som är väldigt lång dessutom. Alltså man kan i alla fall dra slutsatsen att folk har varit väldigt måna om hur de har sett ut väldigt länge, kanske lika länge som vi som art har funnits. Och jag tänkte här i hennes fall att det skulle bli någon kombination av funktion, det vill säga hon rör sig mycket, en tofs är alltid bra då, och det estetiska också, så det blir någon sorts mellanting mellan de här två sakerna. Här har jag valt en bild av en kollega faktiskt från Finland som heter Tom Björklund som gör så här målningar av stenålders människor framförallt. Jag tycker han fångar det här så bra. Det här, man tror ju verkligen på att de faktiskt sitter där de sitter så att säga. De är levande den stund de är fångade och de har de här kläderna som verkligen känns som att de sitter på kroppen. De är på plats. Och det är precis det här jag vill åt. Jag vill åt det här. Det ska kännas bekant. Vi ser att det är människor. Vi upplever samma sak känslomässigt. Men det är ändå någonting som känns främmande. Och det är det här kulturella som vi plockar på oss som människor. Och det var alltid, är alltid en utmaning det här att balansera det rätt. Men jag tycker att Lena och jag lyckades ovanligt bra den här gången med att hitta en fin balans i det här. Och jag är väldigt glad över det här samarbetet. Jag tycker att resultatet blev väldigt lyckat. Så här står hon och tittar kanske på er besökare. Man, egentligen var min första tanke att hon skulle titta bort mot sin om det nu är son eller släkting som hon är gravlagd med, för att vi fick ju aldrig möjlighet att rekonstruera honom. Men det var, kunde vara en fin tanke att han ändå skulle varit med i alla fall i hennes blick här. Så här såg det ut när man hittade henne och den här 7-årige pojken i graven. Och steget härifrån till sista bilden här är ju ganska hisnande, men det är ändå, avslutningsvis får jag säga, jag tycker jag upplever det ganska ofta att det känns som att det blir en sorts respekt i det här att man, det är en ganska kontroversiell fråga att ställa ut skelett på museer, men däremot att ställa ut återskapade människor från skelett, det är, har i alla fall inte vad jag har hört varit speciellt provocerande, utan det är snarare att det återskänker någon sorts mänsklig aspekt till de människor som återskapas. Det var det jag hade att berätta om det här. Tack så jättemycket, Oskar, för din fina presentation. Jag ska kolla om vi har fått in några frågor. Jag har fått in en fråga. Är kopian i plast? Ja, nej, den är den inte. Jag jobbar ju i lera och skulpterar fram modellen. Men sen så gör jag en gjutform och gjuter i silikon. Och de partier som ser så, det går ju att arbeta väldigt illusoriskt med silikon. Så det som man ser i utställt här, det är silikon som är målat. Och sen kan man sen också sticka in hår i det här silikon. Så det är väl egentligen en teknik som används mycket inom film och sådana specialeffekter och sånt. Men det är ju också ett bra material på väldigt många olika sätt. Väldigt hållbart är det dessutom. Mm.
Ja, återigen tack så jättemycket för ditt arbete med rekonstruktionen, Helena också. Och tack för att du kunde vara med oss ikväll. Nu har jag faktiskt en fråga till Ola här. Du vill komma in. Hur vanligt är det att hitta stenkistor, begravningar utan boplatser? Ja, stenkistan här, den är helt unik för Västernorrland. Och egentligen så har vi inte så mycket jämförelsematerial överhuvudtaget. Vi har egentligen bara den här graven med de här två begravda personerna. Vi har en grav från Bjästamor i Nätra, Örnsköldsviks kommun, som undersöktes i samband med Botniabanans bygge. Och det var en flatmarksgrav då, utan markering ovan markytan då, med skelettbegravning. Och sen finns det ett tillbränt ben från mellan neolitikum uppifrån Ramsele. Det är de tre begravningar vi har i länet. Men så svaret på frågan är att det är väldigt ovanligt. Då. Det är det enda vi känner till, den här stenkistan. Jag svarar på den frågan. Så var det några fler som hade kommit in. Jag har en till. Finns det några boplatser från samma period i närområdet? Ja, det beror på om man säger närområdet. Men inte alldeles i närmsta omgivningen. Utan men det finns ju i länet, det gör det. Man kan också säga det här som jag nämnde nyss med Bjästamon. Det var den största stenåldersgrävningarna som vi har gjort här på de senaste 20-30 åren, och den går fram till den här perioden ungefär 2100 före då. Tack så jättemycket, Ola. Och nu är det faktiskt dags att runda av den här invigningen. Stort tack till alla som har medverkat. Tack till Oskar, tack till Helena och alla andra som har varit inblandade. Och ett jättetack till alla er som har tittat den här kvällen också. Och välkomna hit. Ja, och välkomna hit såklart. Ni är varmt välkomna. Tack för oss.